Vill man ju verkligen ta fram med tid om man är aktiv med det. Jo, precis. Att man har fullt försäkrat. Jo, man vet ju inte om det skulle bli aktuellt med smitt eller någonting. Nej, precis. Och där hände ju inte riktigt med barnkatt på samma sätt. Nej. Under hakan. Ja, precis. Det är mycket pengar där också. Ja, det blir jättemycket. Och liksom, jag frågade också Agren någon gång om man får rabatt på liksom andra katten eller något sånt där. Om man har fler försäkringar, men det är inte förrän man kommer upp över tre katter som det blir billigare. Och men finns det inte uppfödare? Rabatter. Ja, du, men det är ju mer på vissa direkta veterinärvårdssaker. Alltså inte det tillägget, utan det finns om man är uppfödare så kan man teckna en annan typ av försäkring. Jo, det är rätt. Jag vet inte om det blir billigare. Nej, tyvärr. Snarare tvärtom. Just för att det ska täcka allt som kan ske i och med. Direkt helt. Vad är det här? Nej, jag tänker inte gå någonstans. Det är somnat här, Jocke. Har du? Ringer du upp då? Ja. Trevligt. Du får hälsa. Jag hoppas hon mår bra. Ja, titta. Det är två små sömntutor här.